Järvaveckan lördag, välkomna. Det är partiledardags igen och nu ska vi lyssna till Moderaternas Ulf Kristersson alldeles strax. Vår inrikespolitiska kommentator Elisabeth Malmsten, hej. Hej, hej. Vad tror du vi kan förvänta oss? Vad är huvudbudskapet här? Ja, men Ulf Kristersson kommer ju förstås att lyfta situationen i våra utanförskapsområden och då i synnerhet gängkriminaliteten. Alltså frågan om lag och ordning är ju den frågan som Moderaterna har fokuserat väldigt mycket på under Ulf Kristerssons partiledarskap. Och det är också den fråga där Moderaterna har högst förtroende bland väljarna. Så kort sagt så kan man ju säga att Moderaterna liksom Sverigedemokraterna har ett stort intresse av att debatten ska handla om den frågan. De har identifierat den frågan som regeringens svagaste punkt dessutom. Sen tror jag också att Ulf Kristersson kommer prata om social rörlighet och möjligheten att göra klassresor. Det är en annan av hans favoritfrågor som han inte sällan kopplar till integrationen. Och här har ju Moderaterna nyligen kommit med ett ganska omfattande integrationsprogram där man lägger fram 100 förslag för att förbättra integrationen. Bland annat handlar det om sånt som att behovet av att kraftigt minska invandringen till Sverige och att ställa hårdare krav på de som kommer hit att de ska anpassa sig till det svenska samhället. Och jag tror att han säkerligen kommer upprepa en del av de förslagen i sitt tal. Mm. Ja, du säger att de har identifierat den här frågan som sin, men hur pass viktig skulle man säga att den är för Moderaternas väljare då? Du menar integrationsfrågan? Ja, alltså integrationsfrågan är väldigt viktig för väljarna, eller snarare frågan om invandring och integration. Den ligger eller har legat, den har varit den viktigaste frågan för väljarna i 5 år om man tittar till SOM-institutets mätningar. Och i Novus mätningar ligger den just nu på 3:e plats, men här slår man alltså då ihop invandring och integration. Så det är svårt att separera migration från integration. Hur som helst så är det en viktig fråga och med största sannolikhet så kommer det vara det även i nästa val. Och här är det ju då Sverigedemokraterna som har högst förtroende. Enligt Novus så är det 29% av väljarna som tycker att Sverigedemokraterna har den bästa politiken, medan 14% tycker att Moderaterna har det. Men som sagt, då handlar det om invandring i stort, inte specifikt integration. Vi ska ju strax lyssna till Kristersson. Vi ska bara se om vi kort hinner gå in på, apropå siffror då, SCBs stora mätning som kom häromdagen. Hur gick det för Moderaterna där? De låg i stort sett still jämfört med november. De hamnade på 22,4%. Men det är ju en ökning sedan valet på 2,6 procentenheter. Och där handlar det framförallt om ett flöde från Kristdemokraterna, Liberalerna och i viss mån från Socialdemokraterna. Och att just att de har tagit från Socialdemokraterna, det tror jag de är mycket belåtna med. Alltså, de behöver ju ta väljare från andra sidan blockgränsen om Ulf Kristerssons regeringsalternativ ska få majoritet. Snyggt. Där ska vi lämna då till Ulf Kristersson, Järvaveckan. Vi ska lyssna på talet. Många IP. Det får vi göra om nästa sommar. Idag kommer jag att tala om hur Moderaterna vill sätta Sverige på en ny kurs. För här finns enorma möjligheter som vi borde ta fasta på. Istället växer problemen, missmodet och hopplösheten. Låt oss bestämma oss för att ändra på det. Inte med floskler, fromma förhoppningar och tomma ord, utan med konkreta reformer som steg för steg löser problemen och tar vara på möjligheterna. För mig är Järva en rätt speciell plats. När jag var socialborgarråd i Stockholm så var jag här rätt mycket. Då handlar det om stöd till ungdomar på glid, om fler vägar in till jobb och in i det svenska samhället. Och även som partiledare har jag varit här många gånger. Nu handlar det om gängkriminalitet och trångboddhet och om barn som inte klarar skolan. För att kunna lösa problemen måste man ju våga tala ärligt om dem, och det kommer jag göra idag. Men det finns också ett Järva, bortom löpsedlar och skjutningar. Jag har sett kraften som finns här. Företagande, hårt arbete, ibland dubbla jobb. Jag har pratat med människor som har flytt krig och fattigdom för att bygga ett bättre liv för sig och sina barn här i Sverige. Och jag har imponerats av drivkraften och modet. Förra året träffade jag 18-åriga Emre i Akalla som varje dag pendlar 2 timmar för att plugga naturvetenskap på Viktor Rydbergs gymnasium. Från Rinkeby kommer Arin Karapet som idag är moderat riksdagsledamot. Eller 20-åriga Jamila Azizi från Kroksbäck i Malmö som trygghetsvandrar, hjälper barn med läxor och själv läser statsvetenskap på universitetet. Det säger något om vårt land när vi är som bäst.
berättelsen om Sverige som möjligheternas land, där man kan börja med nästan ingenting och ta sig nästan hur långt som helst. För 60 år sedan gjorde min egen mamma en sån klassresa. Hon var den första i vår släkt som gick på gymnasiet, den första som tog studenten och den första som läste på universitet. Mormor var städerska, morfar snickare. Min mamma blev lärare i matte och fysik. Hon blev inte rik precis, men hon fick ett helt annat liv än det som mina morföräldrar kunde drömma om. Hennes klassresa har jag burit med mig under hela mitt politiska engagemang. För att den gav mig och mina syskon helt andra förutsättningar förstås. Men framför allt gav den mig insikten att det är hårt arbete och jämlikhet som är den bästa grunden för nya klassresor. Vart du är på väg är viktigare än vad du kommer ifrån. För mig är det kanske svenska språkets allra viktigaste och vackraste mening. Men idag lever inte Sverige längre upp till det löftet. Enskilda framgångssagor räcker inte när tiotusentals faller efter och hundratals faller offer. Skolan är inte längre en självklar plats för nya klassresor. På många håll funkar den bra, men verkligen inte överallt. I över 30 skolor går bara hälften ut nian med godkända betyg. En stor del av de skolorna ligger i utanförskapsområden, också här i Järva. Förra våren lämnade 16 500 barn grundskolan utan godkända betyg. Det är över 600 hela skolklasser. I många av de här skolorna så urartar lektioner i stök och bråk och rent våld. Barn som är fulla av energi men som inte talar ordentlig svenska och därför får det tufft i skolan. En ny och viktig rapport från stiftelsen som ligger bakom Järvaveckan visar att bara hälften av alla svensk-somaliska barn klarar grundskolan. Vi vet att det ökar risken för allvarliga problem senare i livet. Men det måste ju inte vara så här. Skolor måste inte vara sämre i utsatta områden. Det har också Kista International School i Akalla visat, att nästan alla nior får behörighet till gymnasiet och meritvärdet är rejält översnittet, trots att bara en av 500 har svenska som modersmål. När jag träffade rektorn Johan här om veckan, då sa han till mig: ju stökigare man har det hemma, desto viktigare är det med ordning och reda i skolan. Och så la han till: det är i skolan som eleverna får öva sin svenska. Men att klassresan inte längre börjar i klassrummet, det är inte vårt enda problem. Sverige har 60 utsatta områden där kriminaliteten påverkar vardagslivet. Det är ett enormt svek mot över en halv miljon människor som hade varit helt otänkbart på andra ställen i Sverige. Vi har rekord i skjutningar och sprängningar. Förra året sköts 47 människor till döds. En ny undersökning från Brå visar att Sverige har näst flest dödsskjutningar i hela EU och är det enda landet där dödsskjutningarna ökar. Jag har suttit med mammor i Akalla som är rädda att deras barn ska rekryteras in i gängen. Oroliga föräldrar i Möllevången och Norrby som ser hur knarklangningen sker helt öppet mitt på dagen. Jag har träffat barn som i praktiken inte har några föräldrar alls. Eller som de små barnen i Biskopsgården i Göteborg som med egna ögon bevittnade skjutningar. De kan till och med skjuta mig, sa en liten pojke som inte längre går ut ensam. Socialdemokraterna verkar nu hoppas att fransk polis har löst Sveriges problem. Men våldet bara fortsätter. I söndags sköts en man till döds i Hjällbo mitt på dagen. Senare samma dag skottskadades en gravid kvinna i Malmö. Dagen efter sköts en man till döds bland pendlare och barn utanför tunnelbanan i Husby. På kvällen sköts en annan man ihjäl i Hjulsta. Och i fredags förra veckan dödades en man klockan 8 på Västermalmsgallerian på Kungsholmen i Stockholm. Det här är inte det Sverige vi vill ha. Jag vill inte ha det, och jag vill samla alla i vårt land som nu vill ha förändring. Och så handlar det om arbetslöshet och utanförskap. Vårt lands välstånd är byggt på uppfinningar och hårt arbete.
människor som är födda i Småland, som min morfar, eller i Mogadishu, som Järvaveckans Ahmed. Vi kommer från olika landsändar och olika världsdelar. Vi ser olika ut och vi pratar med dialekt och med brytning. Men vi måste alla tillsammans bygga Sverige rikt och framgångsrikt. Under de senaste 7 åren har Socialdemokraterna slarvat bort arbetslinjen. Allt fler arbetslösa, allt högre bidrag och allt högre skatter för de som jobbar. Oavsett om man är lärare, kör taxi eller är undersköterska. Nästan 200 000 människor är nu långtidsarbetslösa. Om ett halvår kan de vara 300 000. Varje år kostar det här välfärden 36 miljarder kronor. Vi har den femte högsta arbetslösheten i hela EU. Över 675 000 vuxna invandrare är inte självförsörjande. Det här leder till ett liv i vanmakt och utanförskap. Till barn som aldrig ser sina föräldrar gå till jobbet och kvinnor som aldrig blir självständiga. Till mindre pengar i den egna plånboken, men också mindre pengar till skolan och till sjukvården. För första gången sedan min mamma var liten så ser vi nu på allvar barnfattigdomen komma tillbaka. Inte för alla, men ofta för barn med utländsk bakgrund. Nya siffror visar att över hälften av alla utrikesfödda barn lever med låg ekonomisk standard. Deras föräldrar behöver inte högre bidrag, de behöver ett jobb. Det här är inte det Sverige som jag är fostrad att tro på. Det här är inte löftet om social rörlighet och nya klassresor. Det här är tvärtom hotet om ett land med social ärftlighet, där problem går i arv generation efter generation. Under de senaste 7 åren har Socialdemokraterna misslyckats. De har misslyckats med kriminaliteten. De har misslyckats med skolan. De har misslyckats med jobben. Frågan är väl egentligen, har de lyckats med någonting alls? Utvecklingen påverkar hela vårt land. Men de som drabbas värst är hederliga, hårt arbetande människor här i Järva, i Hjällbo, i Kärna Ängar och i andra utsatta områden. Företagare som rånas och tvingas lägga ner, skjutningar utanför lägenheten, viktiga samhällsfunktioner som flyttar bort. Allt det här vill jag ändra på. Här ska man göra sitt bästa. Man ska respektera andra, ta ansvar för sig själv och sina barn. Här ska ansträngning och flit löna sig, oavsett var man kommer ifrån. Här ska alla barn få en rättvis chans. Jag vill sätta Sverige på en ny kurs. Moderaterna är Sveriges arbetarparti för alla som jobbar, som har jobbat och som vill jobba. Vi är partiet för alla som gör rätt för sig och som förväntar sig att alla andra också ska göra det. Moderaterna är partiet för dig som vill att samhället ska fungera och vara hållbart. För alla som vill ha ordning och reda i skolan, i ekonomin, men också på gator och torg. Trygghet. Så att var och en kan skapa sitt eget liv. Moderaterna är partiet för alla som har en bergfast tro på rättigheter, skyldigheter och möjligheter som är lika för alla. För oss som förenas i övertygelsen att Sverige ska vara ett land där vad du gör och vart du är på väg är mycket viktigare än vem du är och var du kommer ifrån. Läget är rätt dystert, men det finns ljus i tunneln, för vi vet att det går att vända utvecklingen. Sverige var en gång ett av Europas fattigaste länder och blev ett av världens rikaste. Vi har klarat krascher och kriser och vi kan göra det igen. Men det kommer kräva både ett nytt ledarskap och ett nytt medborgarskap. Politisk handlingskraft, men också personligt ansvar. En regering som både vet vad den vill och kan få någonting gjort. Det är Moderaternas roll i svensk politik. Den regering som jag vill bilda efter valet kommer att återupprätta samhällskontraktet. Det handlar i grunden om 4 saker. För det första, rädda arbetslinjen. Alla som kan jobba ska jobba. Ett arbete betyder självständighet och egenmakt. Kollegor, ofta vänner, alltid egna pengar. Därför vill vi ha ett bidragstak och lägre skatt på låga inkomster, så att det alltid lönar sig bättre att jobba än att leva på bidrag. Den som är arbetslös ska aktivt söka jobb och långtidsarbetslösa ska självklart göra nytta på dagarna. Det offentliga ska hjälpa till med utbildning och med praktik,
Men var och en måste själv göra jobbet. För det andra, en stram invandringspolitik och en helt ny integrationspolitik. Först den egentligen självklara insikten att invandring och integration hänger ihop. Ska vi ha en chans att klara integrationen så måste invandringen nu minska kraftigt. Ett nej ska vara ett nej. Men ett ja måste också bli ett ja. Det betyder att den som har kommit hit ska bli en del av det svenska samhället. Men det går inte om barn måste läsa läxor i trapphusen och om vuxna aldrig lär sig svenska. Vi vill ha ett krav på jobb och kunskaper i svenska språket för att få permanent uppehållstillstånd. Och krav på godkänt i svenska för att få bidrag. Sverige måste än en gång utrota trångboddhet och barnfattigdom. Vi måste också ha hög förväntan på den som kommer hit. Här råder jämlikhet mellan könen. I Sverige jobbar både män och kvinnor. Man får gifta sig med vem man vill. Här har både killar och tjejer rätt att både bada och spela fotboll. Här har barn egna rättigheter. Och här gäller lagen lika för alla. Står man inte ut med det, då har man valt fel land. För det tredje, lagordning. Det vi nu upplever dagligen med sprängningar, rån och skjutningar, det är en systemhotande brottslighet. Den sätter skräck i bostadsområden, den utmanar förtroendet för staten. Jag kan inte lova er att våldet omedelbart upphör om Sverige byter regering. Det här kommer ta tid, men jag kan lova er en helt ny kriminalpolitik. Gängen ska bort från gatorna. Nu krävs mönsterbrytande reformer och helt nya verktyg. Avlyssning. Dubbla straff för gängkriminella. Utvisning vid fler brott. Anonyma vittnen. Allt det här föreslår också Moderaterna. Och allt det här säger Socialdemokraterna nej till. I Danmark fick svenska gängkriminella 20 års fängelse. I Sverige hade de fått 4 års sluten ungdomsvård. Riktigt långa fängelsestraff är riktig prevention, för då kan gängen inte rekrytera in nya ungdomar. Och så skolan. Att stoppa dagens skolmisslyckanden är helt avgörande. Både för att fler ska göra nya klassresor och för att förebygga kriminalitet. Det måste börja med obligatorisk språkförskola så att alla barn lär sig bra svenska. I skolan ska det vara fokus på kunskap och mer undervisningstid. Alla barn som behöver ska få läxhjälp och lovskola. Och i klassrummet ska läraren bestämma. Rektorn ska få ett starkt mandat och en skyldighet att upprätta ordning och reda. Här kommer Moderaterna lägga vår kraft och vår energi fram till valet den 11 september nästa år. Det är min övertygelse. Att vi kan vända utvecklingen, men det kräver en ny regering som både kan och verkligen vill. När min mamma var ung så blev Sverige ett jämlikt land med miljoner klassresor. Inget perfekt land, men ett framtidsoptimistiskt land. Nu måste vi göra om den resan i vår egen tid. Lika svårt idag som då, men också precis lika möjligt. Tillsammans kan vi se till att enskilda framgångssagor som Emre, Arin, Jamila förvandlas till tusentals berättelser om människor som lyckas i Sverige och gör oss till ett bättre land. Vi har nu en historiskt viktig valrörelse framför oss. Om du som lyssnar idag vill göra en liten insats för en ny regering, gå då in på maktskifte.nu. För alla behövs. Ingen kan göra allt. Men alla kan göra något. Tack. Moderatledaren Ulf Kristersson där och alltså. Ja, Elisabeth, vad tycker du att var någonting som stack ut i talet här? Inte egentligen. Det var ju inte så mycket nyheter alls. Men han talade mindre om kriminalitet än vad han brukar göra, skulle jag säga. Och trots alla de problem han beskrev så målade han ändå upp en ganska hoppfull bild av läget. Alltså pratade om framtidsoptimism och så vidare. Och det där fick mig
att tänka på det tal han höll när han valdes till partiledare. Och det höll han på temat en hoppfull framtid för Sverige. Och det här kan ju jämföras med det tal Jimmie Åkesson höll igår. Jimmie Åkesson målade upp en väldigt nattsvart bild av läget i landet. Sen så var det förstås en del angrepp på Socialdemokraterna, men det vore ju tjänstefel av en oppositionsledare att inte kritisera regeringen och säga att han vill byta ut den. Och så var det mycket betoning av alliansens gamla arbetslinje. Men nu riktar ju Moderaterna den, eller sen flera år riktar man ju den snarare till utrikesfödda än till förtidspensionerade och sjukskrivna som man gjorde 2006 när alliansen vann valet. Och han sa att Moderaterna är Sveriges arbetarparti. Mm. Det var ett tag sedan man hörde den Reinfeldtska parollen. Mm. Just det. Fick vi några indikationer på valrörelsen och hur man naturligtvis säger de att de behöver en ny regering, men hur ser stödet för regeringsalternativen ut? Ja, ska man titta på den här mätningen från SCB som kom i veckan, så om man skulle anta att det vore valresultat, ja, då skulle ju Liberalerna och Miljöpartiet åka ur, eller Miljöpartiet är inte säkert under spärren. Men hur som helst så skulle Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna enligt den här mätningen få 173 mandat. Socialdemokraterna och Vänsterpartiet skulle få 140, och därmed så skulle det återigen vara Annie Lööf och Centerpartiet som fick avgöra vem som blev statsminister. Och hon har ju stängt dörren till Ulf Kristersson så länge han tänker sig att stödja Sverigedemokraterna. Så på det sättet så är den här mätningen, är det ju fördel för Löfven i den här mätningen. Men det är knappt 16 månader till valet, så att mycket kan ju hända innan dess. Men när du säger valrörelsen, det är också tydligt vilka frågor, blev ju tydligt i det här talet, vilka frågor Moderaterna vill fokusera på. Och då är det ju integration, migration, lag och ordning och då arbetslinjen. Och han tog upp flera av de förslag Moderaterna har lagt, bland annat i sin integrationskommission. Och då handlar det ju om sånt som att man ska krav på kunskap i svenska språket för att få permanent uppehållstillstånd, krav på godkänt i svenska för att få bidrag. Och man vill då som sagt kraftigt minska invandringen, ha obligatorisk språkförskola, bidragstak och så vidare och så vidare. Det här är ju välkända förslag från Moderaterna. Men som sagt, man kopplar det snarare till eller det som jag ska säga är att ny politik från Moderaterna, eller en ny betoning från Moderaterna, det är ju att man kopplar många av samhällsproblemen till invandringen. Alltså kriminaliteten, problemen i skolan, arbetslösheten och så vidare. Och det gjorde man inte förr, men det gör man ganska tydligt nu. Och tidigare var ju det egentligen bara Sverigedemokraterna som gjorde så, att koppla ihop samhällsproblemen med invandringen. Men det gör Moderaterna också. Man ser stora problem med integrationen, stora problem med kriminaliteten och lyfter den här kopplingen. Mm. I övrigt då, du sa inledningsvis här att det egentligen inte var några nyheter, men fanns det då andra, ska vi säga, glidningar kanske som man kunde förvänta sig i formuleringar som du nu pratar om, att man återigen tar upp Moderaterna som Sveriges arbetarparti exempelvis? Ja, alltså egentligen så är det ju här den här politiken kring arbetslinjen då, skärpta bidrag, sänkta skatter för att öka incitamenten att gå i jobb, att komma i arbete. Det är ju en linje som Moderaterna håller fast vid och kommer att göra framåt också. Och det gör ju även de andra tidigare allianspartierna. Så att, så är det ju. Men man tittar just när det gäller arbetslinjen och det här regeringsalternativet som Ulf Kristersson ser framför sig, det vill säga en MKD-regering som samarbetar eller tar stöd av Sverigedemokraterna, så är ju de inte överens här. Alltså, Sverigedemokraterna vill ju höja A-kassan, man vill höja sjukförsäkringen, garantipensionen, man vill höja pensionsavgiften för att höja pensionerna. Så att, och det här tror jag att Sverigedemokraterna kommer driva i ett sånt här samarbete. Och här kommer det nog bli ganska hårda förhandlingar om de här partierna får möjlighet att inleda ett regeringssamarbete. Mm. Jag tror att Sverigedemokraterna har ett behov av att lyfta den delen av sin politik om man går in i ett samarbete med de här partierna. Så det finns en del stötestenar att ta sig runt där? Ja, men det finns en allt större samsyn kring frågor om just invandring och lag och ordning mellan de här partierna. Så där tror jag att de kommer att ha ganska lätt att komma överens. Mm. Någonting annat som stod ut som du tänkte på, eller ska vi avrunda här?
Nej, det var väl inte så mycket annat som stod ut. Men man får ändå en föraning om vilka frågor Moderaterna vill prioritera nu framåt inför valrörelsen. Och ja, det är budskap som vi känner väl igen och kommer få höra mycket av från Ulf Kristersson framåt. Tack så mycket för det, Elisabeth Marmorstein, om Ulf Kristerssons tal alltså under Järvaveckan. Och vi ska säga att på vår sajt svt.se/stockholm så finns all rapportering om just Järvaveckan, och den uppdateras kontinuerligt. Tack för att ni har tittat.